Ja, 4-0 hemma mot Djurgården. Hur kändes matchen där ute? Jo, men jag tyckte det kändes bra. Tycker jag att vi spelar det spelet som vi vill spela idag. Så att, det är skönt att vinna. Och du själv fick göra mål igen andra gången i Brynäsrön och andra gången på hemmais också. Hur känslan när pucken tog sig in? Jo, men det är skönt. Jag tycker att jag borde ha fått utdelning lite tidigare och jag har fått skjuta en del. Så att, nej, det var skönt att den gick in. Har du skjutit in det nu så kanske lossnar så det blir mål i varje match? Ja, jag hoppas det. Ut på isen kändes som det blev ju en drömstart. Efter 27 sekunder så sitter det 1-0 och sen bygger ni vidare från det. Det kändes i stundtal som att det bara var ett lag på isen. Ja, men alltså, samtidigt tycker jag att vi gör det bra helt enkelt. Jag tycker att, det visas, det syns på isen. Vad bygger ni på från den här veckan? 2 segrar av 3 matcher? Nej, men det är självklart skönt. Försöker vinna varje match, så att, det är bara att bygga vidare. Och hur kommer du fira ikväll? Det blir nog ganska lugnt, skulle jag tro. Hem, käka lite. Det låter bra det. Tack.